och IFK Göteborg är i semifinal mot tyska Kaiserslautern. Det första mötet i Tyskland slutade 1-1. Här i returen på Ullevi får Tommy Holmgren bollen här. Jobbar på egen hand. Tar sig fram i straffområdet. Suveränt, skickligt. Och skjuter och gör mål. 1-0 bakom Ronny Hellström i tyskarnas mål. Jublande Tommy Holmgren. Och så fint han gör det. Alldeles ensam. Underbar bollbehandling. Och skottet i rätt ögonblick. Och Hellström kan inte göra någonting mot det skottet. ...50 000 äktarna jublar i kapp med spelarna förstås. Kaiserslautern kvitterade sedan till 1-1 och i förlängningen här så slår Dan Corneliusson en boll för Torbjörn Nilsson att springa på. Och han rivs ner i straffområdet, domaren pekar på straffpunkten och dömer straff. Och nu är det nervöst förstås. Straff för Göteborg, Stig Fredriksson igen. Hans fjärde straffspark i UEFA-cupspelet som han slår i mål trots att Ronny Hellström är där och fingrar på den. Stig Fredriksson gör mål. IFK Göteborg vinner med 2-1 och är klara för final mot Hamburg. Den första finalmatchen spelas på ett regnigt Ullevi inför 40.